Kom igen Kevin, du får. Jada, jada. Åh, jag fick den. Ja. Yes. Oh. Jävlar, de var där. Åh, oh, hej. Jag hey. Såg inte. Det är som att lämna lobbyn lite. Mm. Ja. Vi sitter där och spelar Fortnite, gör vi. Rövigt. Så, nu lämnar vi. Vi kan inte visa er för att säga copyright eller något. Ja, då kommer de få copyright. Gå till minispelar ju. I alla fall. Men tja! China. Nej, Kevin, Kevin, nej, nej! Silly, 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 silly. Kevin, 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 vad har jag sett här? Inget. En helt vanlig dag i Silly Studios. Idag så har vi busringningsplatsen! Kevin! Va? Det brinner! Tja allihopa! Idag har jag och mina renar varit och druckit 25 liter bärs! Ja, det var gött! Herregud kommer att ta dig! Det är ingen som ska gömma sig! Herregud, han kommer! För att han heter Herren. Jävla ren! Herren! Du uttalas Herren. Herren sa dig! Jävla ren, jag kommer vinna över dig! Jävlar! Jävlar, det går för snabbt, jävlar. Du måste bromsa! Men du, herr kanin, skulle jag kunna få en macka med extra salt på? Absolut! Du är saltig, eller hur? Ja, absolut. Saltig Anders. Saltig Anders. Saltig Anders. Herren, herren, herren. Du har så mycket att leva för. Herren, snälla herren. Dö inte. Herren, dö! Herren, bli förbannad. Herren. Nu, herren. Det är bra att du tycker om herren. Herren, herren. Inte dig. Herren, följ med mig här nu. Varför? Följ med bara. Varför? Du har så mycket att leva för. Okej. Nu följer du med mig här. Fortsätt gå. Bara gå. Nej! Herren! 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 Stackars herren! Det här. Det sista vi får se av herr Ren. Herr Ren lever! Sluta leka nu! Nej. Haram! Sluta leka! Leka nu! Kom igen! Vakna! Sluta leka! Nej. Jag kan inte. Kevin? Ja? Vad tycker du nästa video det ska vara? Det här. Vad fan har hänt med den, Kevin? Vad är det som har hänt? Jag kastade golvet. Jag vet inte.
Får jag se på den? Får jag se på den? Va? Ja, kolla! En orm! En orm! Fan vad cool den är! Akta på dig jävla tjockis! Akta dig! Jo, det är tjock. Det visste jag. Gå i box! Vad har du bakom ryggen? Inget. Vad har du bakom ryggen, sa jag? Inget. Ge mig det du har bakom ryggen. Det är godis, vill du smaka? Ja, det vill jag. Nej. Okej då. Oh, det var fin. Var det en god? Får jag se? Här är den fina godisen. Okej, ta din godis. Här är den fina godisen. Smakar det gott? Nej, säkert smakar det gott. Smakar det gott? Är du säker? Ja. Han slåss ju. Han är fan fan. Först kallar han mig tjocken. Ja, jävlar! Du. Ska du käka kinomat? Vad är det i? Ja. Jävla fattig lapp, du käkar ju bara kartong. Gunilla Persson, jag menar Gunilla Persson ska gå alla kartor i sin get. Vattnet är gott. Ja, geten. Perssons get. Och det snuset. Det var riktigt gaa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 a
över världen idag. Use scratch. Use biggest scratch. What is it? Use Tekken. Use toxic gas. Hej då, det finns. Om ni undrar om varför jag är så himla konstig i denna vloggen menar jag. Det är för att det finns en galen gubbe i denna skogen. Ja, det låter väldigt konstigt när jag säger det. Det finns en galen gubbe i denna skogen. Så om jag blir typ rädd lite här, är det var liksom. Hallå? Lätt ut! Den där, och det där var den där konstiga gubben, om ni undrar. Så att han jagar mig fortfarande. Så att... Och jag håller på att tappa byxorna nu. Titta här. Där är han. Oj, och jag tappar byxorna. Han är fortfarande kvar där. Jag tappar byxorna så att Jag kommer ingenstans. Ja. Jag borde bara ge upp. Ja. Tagar, Silly Studios för alltid. Rent har jag för rösten. Men det är värt. Rent kommer att förgöra hela mänskligheten. Och där är man människa. Det är dags att förgöra. Här verkar dö tycker jag. Nu är det bara 7 miljarder kvar. Nu drar vi. Rent språk. Det är rätt. Rinna blod. Kom det här i en syxa. Kom rinna blod. Precis som det själva finet. Du är alls fattig. Jag är från USA. Eller United of America som jag säger. Men i alla fall. Jag såg över Silly Studios. Och Silly Studios kommer aldrig bli så likt. Jag förvandlar det här till min sminkkanal. Och
Och så kommer jag visa min anal ibland och grejer. Ni vet, vuxna grejer. Och in i den här skogen. Den här läskiga, mörka skogen. Jag såg en kotte förut. Jag har den här skogen. Har Slenderman i sig. Fast han ser inte ut som vanliga Slenderman. Utan han ser ut som mer längre Anton. Men det är läskigt. Han är här! Han är här! Jag hörde något. Hjälp! Hjälp! En stuga där borta. Den är väldigt fin. Vad var det? Det var en gubbe bara. Ingenting att bli rädd för. Men nu vet jag, folk på Texas är inte rädda för grenar. När det är grenar kan hålla käften. Nu drar jag. Jag heter McGuffol. McDumorsson. Vad? Fan, fin han är. Han är inte aggressiv idag. Han bara tar en chill minut. Duktig herre. Han har lärt sig. Visst är herren duktig. Men imorgon kommer han att förtjäna världen. Nej! Min ben! Hej. Idag måste jag berätta en sorglig nyhet. Tyvärr. Silly Studios. Kommer inte bara Silly Studios med. Det kommer vara... om ni har sett den där... Ja, de där videorna i början på den här videon. Alltså, det känns som att jag ska börja gråta. Så. Silly Studios kommer inte finnas kvar nu. Det kommer vara... Det kommer vara Harem. Inte Silly Studios mer. Jag blir inte ledsen. Men du blir ledsen. Och här är en ledsen för det. Hej, jag heter Humla. Jag är 2 år och jag likar att bygga bo. Jag likar att dricka honung. Och jag likar att pollinera. Hej då! I'm the Glob Glow Gamgala. I love books. And this basement is a true treasure trove. I am the glob glow gab galab, the swabble dabble wabble gabble flibber blabber blab. I'm full of swibble glibber kind. I am the yeast of thoughts and minds. Swabble dabble glibber glabber swibble swab.